Ja. Fan vad snyggt ju. Det är helt jävla stört ju. Vad hände sen då? Jag började snurra lite grann, men det gick bra. Jag fick den att faila absolut i alla fall. När typ började hovra och så gick den upp och ner och då gick det verkligen åt helvete med den. Alltså, det gick bra. Vad är det för dygnbaggar? Jag har inte sett dem innan. Jag vet inte. Colossus, den ser inte lika... Har de ändrat på utseendet eller någonting? Jag såg den sitt så förut. Han är bas, är det? I'm lost. Men du gick med, så att du bara att hoppa ur och ta fram kartan och använda biken. Beacons, jag kan inte se dina beacons fast man gick med. Jo, man ser ju dem uppe i vänster hörnet. Nej, nej. Jaha, så du får bygga en egen då. Exakt. Det var så sist också. Men jag är ganska bra på att navigera mig tillbaka. Jag behöver inte ens veta X och Y, utan jag kan gå på hur terrängen ser ut ofta. Ja. Ja, jag vet vad det är, men i alla fall hör jag. Det är en jävla mass som dyker efter något. Det är mig han dyker efter. Va? Seriöst? Snäll. I'm in the base. Jag fattar inte alltså hur jag kan ens hitta tillbaka till basen, för jag använder inte kartan. Jag vill toppas. Jag försöker komma upp med det med... Den jävla gaven, men det vill inte gå. Vilken gaven? Den med kanon. Det vill inte gå, jag tänkte jag kunde hoppa där, men... Det är du ens? Nej, nu är du. Ja, där! Du menar du skulle försöka komma upp på pelan med den? Ja. GG med det. Så med andra ord så har man... fått allt nu förutom space-skeppet då, eller? Exakt. Det är bara att bygga den så är det klart. Fast frågan är, jag tror inte man kan spriga ut den där ute i rymden än. De är inte klara. Ja, du kan akta det. De kan nog döda dig om de nuddar dig på den. Han kommer aldrig vara. En massa retat upp den där parasiter så liksom. Vad fan gör min robot? Den skjuter på någonting? Den skjuter på dem. Jaha, det är parasiter. En jävla många de har fått efter. Ja, vad fan kom de då? De är snabba också. Har du ett fordon kvar då? Jag har inte testat den så här. Nej. Men det här var stor och klumpig. Du ser en rolig grej. Kolla upp på den lejonklippan där du åkte upp just. Ja. Ska se, jag kommer upp på den bara. Ska du göra ett hopp nu? Nu kukar den ur. Du landar på basen. Vad gör du? Jag vet inte, jag muppar. Jag förstår inte syftet med den här stora dock. Långsam, extremt mycket utrymme, men det är väl det enda. Så det är utrymme som bara den, alltså. Med andra ord så ska du sakta köra grejer, den. Kan min robot sluta followa? Den här får missan, den här hoverbiken. Det är den enda som tar skada just nu. Ja, ska du farma någonting med den här så är det väl bra. Just nu så här, nu har man ju byggt allting liksom. Det är bara spaceshipen kvar. Jo, jag läste lite om folk sa det att det är gameplayet är jättelitet på den här bara för att de inte gjort klart så mycket. Kommer lösa småningom.
Och det är ju såklart lamporna på dem, de är ju hyfsat bra igen. Ja, på min skärm så sticker din gubbe upp på taket. Mm. Var det här? Mm. Ja, jag ser ingenting på mig. Lights. Ser du mina ljus? Ja, jag ser dina ljus. Tänd dina då. Jag har inte mina tända. Nej, L. Weird. Mina var, nu ser jag dem i verkligheten, men jag ser inte dina. Jag ser inte dina ljus. Jag ser bara mina. Nedgång eller däremot så... på... din bil, de lyser på bilen, men i världen så lyser de inte samma som mina. Mm. Vilket fordon föredrar du mest av de här tre då? Jag skulle nog säga att den här hatar jag, bara för att den är så långsam och låter så mycket. Men den som du kör nu är ganska nice faktiskt. Den här andra hover-grejen, den är också ganska nice. Man kan nästan inte jämföra dem, för de är härliga på så olika sätt. Mm. Jag gillar verkligen hur solen går ner nu och så blir det världens jävla ljuseffekt. Skuggor som är långa och röda. Och... schysst, men det stora är att den kan fan köpa all jävla terräng. Det är ingenting påverkande. Jo. Kan du köra upp den på klippan då? Oj, jag märkte en annan bugg. Vad? Hjulen snurrade inte när du körde den. Nej, jag sa det förut. Fan, vad dåligt. Vi ser, och den formas inte ut efter marken heller. Det är som händer om man låter den checka upp den igen. Jag tror det händer inte så mycket. Han dör väl antagligen. Tack. Se om jag kan komma upp då med den här. Jag tror inte redan har inte nog tillräckligt med momentum förklarad. Fan, vad stört det ser ut. Snabbaste laget. Det ser så jävla stört ut när hjulen inte rör sig. Den går inte upp eller ner eller någonting. Min skärm gör dem det, men inte din, nej. Mm, jag vet. Jag vill se här då. En 3D-modul som bara rör sig framåt. Jag tycker att det här går mot helvete, för det ser väldigt tajt ut. Tänk på att när den spanar så spanar den in i basen, så när jag hoppar in i den så flög jag 1000 meter upp i luften nästan. Jag snurrade och tänkte, jaha, det var den, nu kommer den bara gå sönder, tänkte jag. Jag tror den inte går sönder faktiskt, med tanke på att... kommer du upp där nu? Nej. Nej, jag har inte styrkan. Men hjälp mig då. Kör på i röven. Knuffar på. Du menar att det ska det gå eller? Kanske. Kom igen nu, kör. Boosta 100 rakt in i mig nu. Jag bara fastnar. Det där var intressant. Intressant liten bugg. Om jag tar och kilar fast mig mot den här stenen, så kan du köra in i röven och bara boosta. Go for it. Ja, det händer inget. Jag hamnade på ner på. Jodå. Du flög iväg. Men jag hamnade på ner på. Jag behöver hjälp. Push me over, man. Men han har sina kinks. Come on. Jag kanske hoppar ur den så blir det bra. Ja, jag hoppar ur den så blir det bra. Ja, om jag verkligen trånga utrymmen här och så. Så jag kan chilla fast den, ska nu köra mot den, så kommer den upp ett CP-damp här då. Här inne jag. Ta och på mig nu. Kom on. Fuck. Jag hamnade på Nevo. Well.
funkar ju i alla fall. Illa lampan som de ger liksom, det är inga svårt att se mörkret med dem. Jo, jag gillar verkligen lampan på fordonen. Fan. Jag ska nästan pusha dig med det andra vikan istället. Känner mig lite vildsimma. Ljus lightning är ju schysst dock med skuggorna och skit som man ger ifrån sig på basen. Japp. Läser något om spaceshipet och vad den gör egentligen. Den är bara till för vertikalflygning, har jag fattat det så. Vertikal, du åker bara rakt upp menar du? Ja, antagligen. Okej. Ja, träd gillar ju att chilla fast sig. Kör upp här. Push me. Nej. Ja, vad händer med mig nu då? Det som jag kan. Whoops. Grejen är när du har ett sånt litet fordon. Jag kör den här, det liksom. Jag hovrar bara över dig. Jag tar den stora istället så kan du köra på mig. Se vad som händer. Jag ska bara åka rakt igenom det. Vadå, du kör in mig i det i basen, det är galet. Men nu då? Fastnat för någonting? Ja, du är ovanför hoverboarden just nu. Du hoppar ju viken så du släpps det tror jag. Där ja. Den där jäveln kan ju rulla över allting som är runt i alla fall. Ja. Ja, men. Det är bara skeppet klock kvar, men den sparar jag till senare. Mm. Jag antar att fienden är inte ett dugg närheten av svåra än. Nej, inte typ. Utan det kommer vara så här hela tiden tills de matchar. Så, vart är du? No. Just det, jag använder lite jetpacken inomhus i fan. Vad händer nu? Vadå? Nej, det var inget. Hur är vägen då? Ja. Han står på huset. Tanken är väl att den här lilla laboratoriet ska liksom bygga, man ska se när den bygger skit. Det är det som jag tänker. Det ska väl den dörren öppna sen, men just nu så spanar de bara här inne i huset. Om de är äckliga sakerna. Ganska sweet att vara inne i hus, i habitatet i alla fall. They can't touch me liksom där inne. Okej. Okay. Men de kan inte nudda dig.
Jag har byggt tv-möbler och skit nu också. Kan inte göra någonting med dem. Det är kul. Nej. Jag gillar hur skotten blir när man skjuter längre bort. Så glyser det till när man skjuter. Alltså. Ja, det gör det. Rakt igenom. Nej, det låter inte när du skjuter. Man hör bara pluff, pluff. Vad skjuter du ens på? Nej, bara skjuter i luften. Ja, du skjuter igenom glaset. Mm-hmm. Jag kan inte skjuta in. Men man kan skjuta ut. Det har jag märkt. Mm. Stor fet jävla tumbo bredvid basen. Jag vet, spanar. Du får väl komma in och trycka på save-ikonen så inte det muppar. Jag vet inte om båda måste göra det. Ska jag trycka på save-ikonen? Okej. Det är den sängen här inne i baracken. Ska jag hitta baracken där? Du måste ju gå in genom huvudingången. Det är den här spanade gummen, den kan vara buggad. Ja. Den spanade gubben här verkar buggad. Den baracken sa jag ju, inne i huset. Jaha. I habitatet, vet du. Tror du menar det? Bajdum. Någonting som är att nästa gång jag vad fan händer? Vad? Det är en mob fucking i basen ju. Jag vet, en sån här stor eller? Ja, han är i röret. Så titta på mig, ser helt jävla CP. Kill it! Kill it with fire. Jag var fan, jag tog damage från ingenstans. Va? Det är bara att trycka på save på den då. Sådär. Ska du vänta till en minut och sen loggar du bara man ut bara. That's the safe way. Jag tar vilt utanför. Fan vad stört alltså. Liksom. Min mikrofon, fångar den upp för mycket oljud eller? Nej. Det är helt okej faktiskt. Ja, jag loggar ut.